Varför händer allting just i Sverige med det här med coronan och okontrollerad invandring och så att säga destabiliseringseffekter? Varför händer allting här samtidigt då som Sverige inte är anslutet till NATO? Välkommen till Sveb TV och ytterligare ett program i vår vetenskapsserie. Jag heter Mikael Willigert och jag sitter här idag tillsammans med Bo Teutenberg som var UDs folkrättssakkunnige och ambassadör. Ja. Och du var det tillsammans med Olof Palme på den tiden. Ja, och även jag utnämndes av Fälldin redan. Ja, och vi ska få höra lite mer om Bo Teutenbergs bakgrund här. Jag ska säga det att det här programmet i vår vetenskapsserie det är i två delar. Den handlar om Sveriges relation till Sovjet, där Bo Teutenberg har dykt ner i den frågan. Och jag ska säga det också innan jag ber Bo ge en presentation av sig själv, att han har skrivit 5 omfattande dagböcker som är utgivna och som tillsammans omfattar många tusen sidor. Men innan vi går in och pratar mer om dem, berätta om din bakgrund. Ja, min bakgrund är ju att jag häromdagen fyllde 79 år, jag är snart 80 år. Och jag började alltså i Svenska flygvapnet 62 redan, blev Henrik i flygvapnets reserv 65. Tjänstgjorde i de här hemliga STIL 60-centralerna. I den flygvapnets incidentberedskap som det heter. Och jag var då, jag var Henrik när jag var 23 år och sedan blev jag attaché på UD när jag var 24 år. Så jag kom dit ganska ung. Och därefter så gick jag i 10 år i den vanliga diplomatiska karriären och tjänstgjorde hemma i UD. Jag tjänstgjorde också i Bagdad som det var min första post. Det var en mycket intressant post. Och jag tjänstgjorde i New York och jag tjänstgjorde i Moskva. Sedan 1976, regeringen Fälldins tillträde, utnämndes jag till UDs folkrättssakkunnige. Det var en befattning som då fanns i UD på den tiden på en ganska hög nivå. Den var på hög nivå, ambassadörsställning. Och där måste man egentligen vara docent eller professor i folkrätt, vilket jag råkade vara. Jag hade doktorerat i folkrätt 1972 på en avhandling om suveränitet i havet och luftrummet. Så att jag hade ju då den kompetensen som krävdes när man skulle inträda på denna vördnadsvärda post som min företrädare var Hans Blix, som då vid regeringsbildningen 1976 upphöjdes till statssekreterare. Och då ringde man till mig i Moskva och sa det att nu ska du inte längre komma till Pyongyang, vilket var tanken, utan du ska hem som UDs folkrättssakkunnige. Och då säger jag ungefär så här att ja, men vi har kommit överens om att jag ska till Pyongyang ju. Nej, strunt du det, säger de, om du ska hem. Så jag tillträdde ju då 1976 och satt ända fram då till 1987 på den här posten mer än ett decennium. Då jag faktiskt lämnade i protest mot den förda sovjetpolitiken. Det var precis i samband med Palmemordet. Och 1988 så lämnade jag Sverige. Och jag har alltså inte egentligen sedan dess överhuvudtaget deltagit i den svenska debatten eller talat om vad jag vet. Och för några år sedan så kom jag att läsa mina egna handskrivna dagböcker som ju är skrivna dag för dag för dag. Jag deltog ju i väldigt många olika intressanta saker som hände både i det militära. Jag överfördes ju också, måste jag säga här, att jag satt ju i incidentberedskapen fram till 1976 då jag då tjänstgjorde i Moskva. Då bestämde ÖB, som då var general Synnergren, att vi överför dig här till OP 2, alltså operationsledning 2. Och på den tiden var det ju operationsledning 2 som hade underrättelsefrågorna. Ja, så småningom blev det MUST alltså. Mm. Men jag hamnade där och
tjänstgjorde också så småningom som ÖBs, formellt sett som ÖBs folkrättsliga rådgivare. Så jag stod med ett ben i försvaret och ett ben i UD och ett ben i universitetet. Och jag försökte då kombinera ihop alla de här posterna och sysslade med folkrätt och folkrätt och folkrätt varenda dag fram och tillbaka. Och som sagt var, i samband med Palmemordet och i samband med förhandlingarna om den vita zonen öster om Gotland, så protesterade jag och sa det att nu avgår jag i protest mot hur ni tänker vill föra de här förhandlingarna. Så småningom då så har det gått en massa tid. Jag har tjänstgjort som rådgivare i Lettland, jag har tjänstgjort som rådgivare i Mellanöstern. Men sen nu, för ett antal år sedan, så kom jag på det att jag skulle nog försöka ge ut mina de här dagböckerna i tryckt form. Och då började man med den här dagbok från UD, volym nummer 1, där vi har Sofia Albertina Palatset som alltså är här i UD. Och sedan så kommer den här nummer 2 som täcker tiden 1962-76. Det var mina 10 år då som vanlig diplomat. Och vad ser vi där? Jo, naturligtvis då Vasilijkatedralen i Kreml. På något sätt så har mitt levnadsöde alltid förbundits med Sovjetunionen och Ryssland. Jag tjänstgjorde där i nästan 2 år tills jag hemkallades då som folkrättssakkunnig. Där är del nummer 2. Och sedan har vi då del nummer 3 som täcker den första perioden 76-80 av mitt decennium som folkrättssakkunnig. Och vad har vi där? Jo, Lubjanka-fängelset i Moskva, där KGB, deras högkvarter. Vi var ju väldigt beroende av dem, så att säga, det som jag ska berätta om sedermera. Var beroende av KGB? Ja, jag menar, de styrde genom infiltration och desinformation och sånt. Och tyvärr har ju Sverige råkat ut för detta. Det är ju en av generallinjerna i mina böcker här, att vi har manipulerats väldigt mycket av den öststatliga underrättelsetjänsten, som då framförallt bestod av KGB och den östtyska Stasi på sin tid. Vi var oerhört, oerhört penetrerade av dem. Mm. Och det konstiga är att svenska folket aldrig egentligen har fattat och begripit hur omfattande infiltrationen var, alltså både i ämbetsmannavärlden och i framförallt i massmedia, i pressen. Mm. Jag ska säga det att Bo Teutenberg kommer berätta om hur KGB har infiltrerat Socialdemokraterna bland annat. Bland annat, ja. Mm. Och sedan så ska jag nämna här också att därefter kom volym nummer 4, 81-1985. Det är en tjock historia på 1000 sidor. Och då har vi naturligtvis den berömda U137 som står på grundet där i Karlskrona. Den här boken handlar mycket om ubåtskränkningarna. Mm. Och handlar också om, det står ryska björnens järngrepp om Sverige. Och den slutar 85. Om jag får fylla i det, jag uppfattar det som att för det du beskriver det är att ubåtskränkningarna, de var reella och de var ifrån Sovjet. Ja, de är reella. Allt annat är desinformation. Mm. Jag satt både i UD och i försvarsstaben och följde det här minut för minut. Jag var till och med den person som skrev de båda protestnoterna, dels efter 137 i Karlskrona och efter Horsfjärden. Mm. Så jag har en liten. Och det är för den som inte var med då, kan man säga, det här var 2 väldigt uppmärksammade intrång. Väldigt mycket, ja precis, kränkningar som det heter. Varav den ena är ju obestridlig eftersom där gick ubåten på grund och på land. Ja, den stod bevisligen där. Och sedan så avslutas den här boken då med den här del nummer 5 som då täcker perioden 86-88. Och den är en bild utav mig, Olof Palme. Och den omfattar naturligtvis då mordet på Olof Palme. Men det här är egentligen del nummer 5 då i min dagbokserie som också handlar om andra saker, bland annat hur jag var med att upprätta det, så att säga, den svenska polarpolitiken, som jag tyckte var mycket intressant ur strategiska synpunkter sett. Det gällde att det, så här, kontra den här ryska Mare Clausum-idén, det stängda havets idé, och det gällde både Arktis och Östersjön. Förlåt, stängda havets idé, vad var det? Jo, det var bara det att det fanns någonting som heter Mare Clausum-doktrinen, det stängda havets idé,
Och det innebär det att ryssarna tycker att det är vårt hav och ingen annan får vara här. Och då pratar vi om Nordpols... Vi pratar om Arktis. Arktis, ja, Nordpolen. Ja, Nordpolen. Och, så ryssarna anser att det är deras vatten? Ja, eller ansåg då? Ansåg då. De har kanske återgått till den här idén också. Liksom Östersjön. Östersjön kallades då för fredens hav, eller det är egentligen vårt hav också. Och enligt min uppfattning var det en av centralpunkterna då för UDs folkrättssakkunnige som alltså ansvarade för i sig, doktrinbildningen, neutraliteten och krig och fred. Det var liksom att se till att vi inte skulle bli instängda ensamma med ryssarna, vare sig i Arktis eller Östersjön. Mm, det var ju min huvudlinje alltså. Mm. Och för du har berättat om det att du arbetade då med gränsdragningsfrågor mellan Ryssland och Sverige. Det var det sista jag gjorde. Det var ju den här så kallade vita zonen då, som var öster om Gotland. Det var ju ett rektangulärt område som var ingenmansland. Det var därför det heter vita zonen. Tanken var ju att Sverige och Ryssland, eller ja, Sovjet heter det på den tiden, skulle då avgränsa det här området på ett sinsemellan. Men eftersom Sverige inte hade lyckats att förhandlingsmässigt komma fram till någonting på 15-16 års tid, så tänkte jag mig som folkrättssakkunnig, det här är livsfarligt att ha det här, så att säga, stående i den här konflikten. Varför det? Nej, men alltså man ska aldrig ha en konflikt med en stormakt, och framförallt inte att man inbjuder till ryska och sovjetiska kontroller med kontrollfartyg och liknande. Så att de kunde hävda att vi var ute på, utanför vår, eller på deras vatten? Ja, men alltså man ska inte ligga i säng med eller ha någon form av gemensamhetsregim med stormakter, framförallt inte Sovjetunionen. Så det gällde bara att komma fram då till en gränsdragning som var definitiv. Och sedan var det också det att det fanns någonting som heter creeping jurisdiction på den tiden, som man då misstänkte att det som ursprungligen var fiskezoner och ekonomiska zoner. Det är alltså en stor skillnad mellan en fiskezon, ekonomisk zon och territorialhav. Mm. Men i territorialhavet har alltså staten full suveränitet, både i vattnet, under vattnet och upp i luftrummet. Mm. I fiskezonen eller ekonomiska zonen så har den så att säga de ekonomiska intressena, fiskeintressena, kontinentalsågelsintressena, överhuvudtaget miljöskyddsintressen, men den har inte suveräniteten upp i luften och så vidare. Nej, men oljeutvinning? Ja, oljeutvinning och hela kontinentalsockelproblematiken ligger under så att säga den ekonomiska zonen. Men det fanns alltså på den tiden ett fenomen som de kallade creeping jurisdiction, krypande jurisdiktion, vilket innebar att det som ursprungligen bara var en fiskezon eller en ekonomisk zon kunde med tiden omvandlas till ett territorialhav. Mm. Och hade det blivit det och vi hade ryssarna allt för nära oss, då hade vi ju så att säga haft en lång gemensamhetsgräns alltså med en aggressiv kommunistisk kärnvapenmakt mitt i Östersjön, ganska nära Gotland. Och då hade vi fått territorialgränser med varandra ut i havet. Ja, direkt ut i havet. Mm. Jag kan återkomma till det, men ryssarna ville ju egentligen i de här förhandlingarna faktiskt inte räkna Gotland överhuvudtaget. Nej, de ville räkna mot vårt fastland. De ville räkna den här zonen från fastlandet, det svenska fastlandet respektive då det baltiska fastlandet. På den tiden så var ju ännu de baltiska staterna så att säga, underkastade. De var delstater i Sovjetunionen. Mm. Så småningom så lyckades de ju då i samband med Sovjetunionens fall 1991 blev de ju självständiga igen, vilket de också hade varit tidigare. Men min stora skräck när jag förhandlade om detta var ju att jag såg i andan om hur jag förhandlade om den framtida territorialgränsen med Sovjetunionen, och det var därför så jag stod på mig oerhört gentemot den socialdemokratiska regeringen som ville vara lite vänligare. De ville gå till mötes. Ja, de ville, som alltid var det eftergifter hela tiden. Mm. Men får jag fråga dig, men man ville alltså inte att våra gränser skulle mötas, utan vill man ha internationellt vatten emellan? Eller vad? Nej, men frågan är ju var man skulle dra gränslinjen. Mm. För den här, vi kan lägga ner den här boken igen. Mm. Den vita zonen var ju så att säga en
ja, så det såg ut någonting sånt där, va? Mellan våra territorier. Ja, mellan det, eftersom ryssarna räknade, så att säga, inte räknade Gotland, så ville de räkna från det svenska fastlandet. Och det innebar ju att deras linje gick ju alltså strax utanför vår territorialgräns vid Gotland. Mm. Så de hade alltså kommit oerhört nära Gotland. Mm. De ville helt enkelt, så att säga, dela Östersjön, men utan hänsyn till Gotland. Men när du säger att Socialdemokraterna var eftergivna, vilka personer pratar vi om då? För det här måste ju vara personer som drev olika linjer, ja, det var, där du drev en linje. Ja, det var det här som jag i mina böcker benämner då helt enkelt, entourage brukar jag kalla dem för. Ibland går de under namnet Palmes pojkar och så vidare. Men det var alltså en utmejslad grupp, en utmejslad politisk grupp i UD som fullföljde den här gamla socialdemokratiska linjen ända ifrån Östen Undén och Sverker Åströms dagar, alltså med en markant eftergiftspolitik. Man ville vara följsam och följa efter de sovjetiska, kommunistiska, socialistiska direktiven. Man ville aldrig egentligen sätta upp Sverige i harnesk mot Ryssland eller så, mot Sovjetunionen. Mm. Utan det fanns alltså, som jag säger, input i väggarna i Arvfurstens palats och Sofia Albertina palatset, att man skulle vara undergiven, så att säga, Sovjetunionen. Och det är enda i princip från Hjalmar Brantings dagar och då så småningom Östen Undén och ända fram till våra dagar så är det så här alltså. Och under den tiden då, så de som du då kom att diskutera det här med? Ja, alltså när jag avgick i protest, och nu föregriper vi händelsen en del här, men när jag helt enkelt ställdes inför fait accompli, att antingen så får jag finna mig i att förhandla i stort sett, vi delar det här 50-50. Med ryssarna, eller Sovjet. Mm. Ja, det vägrade jag att göra alltså. Och då pratade vi den vita zonen. Ja, den vita zonen då, ja, precis. Då skulle man bara dela den rakt av. Va? Mm. Och jag sa, det tar inte jag, utan jag vill förhandla fram, men jag vill helst ha 100% av zonen. Mm. I alla fall 90% eller kanske i alla fall 85%. Mm. För du kunde stödja det på något sätt. Men som professor i folkrätt, som jag ju då var, dessutom skrivit en avhandling i det, så kunde jag ju faktiskt ganska väl stödja mig på havsrättsdoktrinen och vad det var som skulle gälla då med mittlinjen och utdelning utav öars utdelning och så vidare. Mm. Man kan väl säga det, vi hade ju en liten generalrepetition på det här med öars betydelse i den här så kallade Hesselö-affären som ägde rum då strax dessförinnan, där danskarna var så ofina nog att sätta igång borrningar i havet strax utanför Hesselö, alltså oljeborrningar. Ja, det var mellan våra intressen och danskarnas intressen. Ja, precis. Mm. Och jag var naturligtvis inblandad i det där också, och då vet jag Olof Palme var ju väldigt uppretad på danskarna över att de gjorde på det här viset. Och danske statsministern heter Poul Schlüter, och han var ju inte socialdemokrat. Men Palme och den svenska regeringen var väldigt gramse på Poul Schlüter, att de kunde göra på det här viset. Mm. Eller var det Anker Jörgensen möjligen? Nej, det kan inte ha varit Poul Schlüter. Mm. Men i alla fall, då sa jag så här att nu har vi det här besvärliga fallet Gotland. Och där behöver vi, så att säga, ha en doktrin. Doktrinen, det är ju den allmänna folkrättsliga vetenskapen och vad vetenskapsmännen säger. Nu behöver vi stödja den här doktrinen om att öar minsann ska ha utdelning, full utdelning. Mm. Så att jag rekommenderar ju då Palme och de andra att nu ska vi bita huvudet av skam och ge danskarna full utdelning för den här lilla ön Hesselö. Mm. Denna lilla obetydliga ö skulle då få in ett enormt område. Bara för att kunna helt enkelt åberopa detta som del av statspraxis i förhandlingarna med Sovjetunionen. Mm. Och det där köpte ju Palme. Ja. Det tyckte han, det var jättebra. Ja, han hade ju dessutom intressen i Fårö och Gotland. Ja. Mm. Men och dessutom så, när jag förhandlade med Sovjetunionen sedan om den vita zonen, så anförde jag just detta fallet.
utan att då tala om att vi själva hade hittat på det. Men då anförde vi just detta fall där lilla obetydliga Hesseli hade fått minsann utdelning. Och då la ju ryssen, den ryske chefsförhandlaren då, pannan i djupa veck och funderade på, oj då, hur kommer det sig då? Det är doktrinen som har bestämt det, sa jag ju då. Så jag tror att det hade stor betydelse det där att vi gav Hesseli full utdelning. Alltså när man säger full utdelning så innebär ju det att en liten obetydlig ö kan ju då få en väldig utdelning på kontinentalsockeln. Det är så de får massa sjöbotten? Ja, de får kontinentalsockeln plus ekonomiska zonen. Det är ju därför de här småöarna, exempelvis Jan Mayen uppe i Norska havet. Där har man ju problematiken då med Svalbard och Jan Mayen och Grönland och Island och allt det här. Men oavsett hur små öarna är så får de utdelning, va? Ja, men nu kanske vi kom bort. Men det är väldigt intressant att höra. Men får jag bara fråga innan vi går vidare. Hur utföll alltihopa sen? Fick vi utdelning? Jag var i Moskva på en hemlig sondering två gånger under 1985. Och i den första som var i juni 85, då gav ryssarna efter ganska bra. Och framförallt då i den här sonderingen i november 1985, då närmar vi oss Palmemordet, då hade de i princip gett upp motståndet mot Gotland, så att då skulle Gotland räknas. Så att jag kom väl hem i stort sett och sa det att jag har väl ungefär 60-40 till Sveriges favör. Och det var inte så tokigt i och för sig, eftersom från början så ville ryssarna egentligen ha hela området. Men därefter så ville de ha 75% av zonen och vi skulle få 25%. Men efter ett tag då i sonderingarna så låg vi alltså på 60-40 till svensk favör. Men min argumentering var ju då, medan man då från det här gänget som ville vänstergänget, de ville ju i princip ha 50-50, vi delar på 50-50. Men hur blev det? Ja, så småningom så blev det faktiskt att det var 75% till Sverige och 25% till ryssarna. Så det här kan ju ha en betydelse för Sverige att den här förhandlingen ändå, att du stod på det där? Det tycker jag nog faktiskt, för att annars hade vi nog haft 50-50. Nu försvann ju Sovjetunionen 1991, det kommunistiska Sovjetunionen föll ju med dunder och brak. Och nu sedan blev det då Estland, Lettland, Litauen som efterträdde dem. Så det är ju egentligen de nu som sitter på den ekonomiska zonen. Så det är den zonen. Gränsen vi pratar om nu. Så hade man tänkt sig den utvecklingen så kanske inte vi, kanske man kunde varit lite vänligare så att säga. Ja, men det kunde men det här inte, är, vi kunde det, inte veta att Sovjetunionen skulle falla just då. För det här illustrerar lite grann det som du höll på med. Och det här är ju ganska stora frågor egentligen. Och det handlar om mycket pengar och det är sånt som kanske varar i hundratals år. Och kanske ännu jag menar en gränslinje, oavsett om det är en territorialgräns. Jag menar, Sverige består ju av ett antal gränser och de har ju inte bara uppkommit sådär av sig själv, utan de flesta gränserna har ju uppkommit genom krig och elände. De svenska erövringskungarna har ju så att säga satt gränserna för Sverige, framförallt gentemot Danmark och Norge, Skåne och Bohuslän och allt sammans. Det var ju ursprungligen norskt område. Sedan så råkar vi ut för den här elaka ryske tsaren då, som tog Finland 1809 ifrån Sverige. Det var ju, Finland och Sverige var ju ett rike. Ja, vi försöker glömma den händelsen. Ja, men det var den största katastrofen, tycker jag, i svensk historia överhuvudtaget, att Sverige manövrerade så fruktansvärt illa. För det, ofta säger vi brukar ju tala om hur lång fred vi har haft, men då brukar man räkna fram till precis när vi förlorade Finland. Ja. Så att det är ju, det var ingen bra, ingen, nej, det ingen är ju bra inte så där. Mycket att skryta med den freden egentligen. Och dessutom förlorade vi sen också Norge 1905. Sverige var ju, men då var det en union. Ja, det var en union som tillkom 1814. Efter att vi hade förlorat Finland. Ja, det var ju därför som Karl XIV Johan, eller kronprinsen Jean-Baptiste Bernadotte, valdes till svensk tronföljare 1810.
För att man tyckte då att man måste ha en fransk marschall för att kunna ta tillbaka Finland. Men så blev det inte. Nej, han vände ju på steken och blev ganska god vän med den ryske tsaren och tog Norge istället. Ja, så är det. Men vi sa att vi skulle prata om Sveriges relation till Sovjet. Och det har vi gjort nu i den här gränsfrågan delvis. Ja. Och det berör en massa andra spännande saker som unionen med Norge och annat. Men om vi hoppar in på frågan om Sovjet, då så har vi ju tidigare haft flera program där vi har pratat om Sovjet. Och det är Jurij Lin här som har beskrivit, och han har bland annat beskrivit Sovjets längtan till Atlanten eller Nordsjön, vilket nu är. Och vad säger du, hur ser det ut egentligen? Har Sovjet kanske fortfarande idag en vilja att komma ut? Ja visst, alltså det är ju så att Ryssland, de heter det stora Svitjod ibland. Det lilla Svitjod, det är Sverige. Ja, det är Sverige där. Alltså de ligger så fruktansvärt geografiskt illa till, va? Så det är ju en skräck för alla ryska tsarer och självhärskare att de har så dålig geografisk belägenhet. Och då menar du just tillgången till hav? Tillgången till öppet hav. Mm. Så att jag menar varenda tsar, alltifrån Rurik i den mån han nu fanns, så vill man så att säga ut till öppet hav. Och då ligger den här förargliga tarmen då med skandinaviska halvön i vägen för det ryska storimperiella, så att säga, drömmarna. Att vi måste ut till öppet hav, isfritt hav, så att säga. Nu sitter man inklämd, så att säga, i Östersjön, längst in i Finska viken. Och man ska ut alltså genom då det trånga sundet med Öresund, och Stora Bält är ju danskt, och det är ett NATO-land. Öresund har en fri genomseglingsränna, det är mycket smal. Och det värsta är att samma situation finns ju också nere då i Svarta havet. Så att Östersjön och Svarta havet är alltid kommunicerande kärl. För att de enda utgångarna, så att säga, Ryssland och ryska flottan har är det trånga Östersjön, Öresund och sedan Svarta havet och Dardanellen och Bosporen. Man måste alltså tränga sig ut i genom smala sund som framförallt då nere i Svarta havsområdet numera kontrolleras av NATO-länder. Och dessutom har du den här 1938 års Montreux-konvention som reglerar passagerätterna genom Dardanellerna och Bosporen. Så att tänka sig, nu har Putin försökt med Krim för att av olika skäl annektera det 2014. Men skulle han försöka ytterligare liksom att slå sig fram den vägen, då möter han NATO överallt. Det är NATO-länder precis överallt omkring honom. Och om han då så att säga skulle vilja gå åt andra hållet, att se till att tillförsäkra sig fri passage utåt, då är ju Sverige så att säga the soft belly. Sverige är det lättaste, icke NATO-anslutna Sverige är det lättaste att ta med ett tämligen undermåligt försvar ännu så länge. Men vi tillät ju så att säga då helt märkligt egentligen med det starka försvar vi hade en gång i tiden, framförallt när jag satt i de här befattningarna under 60-talet och 70-talet och 80-talet, då hade vi ett mycket, mycket starkt försvar. Då hade Sverige varit ett svårt mål. Men pratade man då om risken för att Sovjet skulle vilja ta Gotland och södra Sverige? Ja då. Jag menar, så var det försvaret handlade om? Ja, i alla de strategiska övervägandena och taktiska överväganden som fanns i försvarsstaben där jag ju tjänstgjorde på OP2, så var det ju hela tiden frågan om södra Sverige och sunden framför allt. Och också Nordsverige. Ja, norra Sverige med Malmfälten och även passage. Men passage framför allt till kärnvapenlagren i Nordnorge. Det var ju de som ryssarna, det var ju primärmål för dem. De ville alltså kunna snabbt lägga beslag på, kontrollera liksom kärnvapen. Kärnvapen, hade NATO kärnvapenlager i Nordnorge? Ja. Har det fortfarande?
Det har de, ja. Ja. Så att en del av de här kränkningarna som då skedde under 80-talet var ju förvånansvärt, konstigt nog, väldigt mycket koncentrerade kring norrländska hamnar. Ubåtskränkningar. Töre och Sundsvall och jag vet inte om till och med Luleå kanske var inblandad. Men det var alltså ett antal kränkningar upp i norra Sverige som inte egentligen kunde förklara vad kommer detta sig. Varför ser vi ryska ubåtskränkningar upp i norrländska hamnarna? Mm. Men det kan alltså förklaras med att man där undersökte då möjligheterna att i ett krigsskede helt enkelt besätta de här områdena för att då kunna trycka sig upp alltså mot Nordnorge. Mm. Men det här, du berättade att då hade vi ett starkt försvar. Då hade vi ett starkt försvar. På vilket sätt? Vad var det som gjorde att det var starkt? Ja, framförallt så var det ju det att den socialdemokratiska statsministern Tage Erlander, som ju var en ganska realistisk person, och hans försvarsministrar Torsten Nilsson och Sven Andersson litade ju inte helt och hållet på partikollegan Östen Undéns ständiga neutralitetspolitik, utan bet ju huvud av skam och ingick ju alltså hemliga avtal med framförallt USA och sedan då i förlängning med NATO. Och det är de här hemliga avtalen då framförallt från 52 och 54. 52 var alltså ett försvarsuppbyggnadsavtal. Det innebar alltså att Sverige kunde då bygga upp sitt försvar med kvalificerad västlig teknik som inte hade varit möjligt om inte man hade då haft de här avtalen. Så vi fick tillgång till amerikansk teknik? Vi fick tillgång till amerikansk och västlig teknik att bygga upp framförallt de här Stril 60-centralerna, de här nya radarstationerna. Stridsledningen. Mm. Det är de här som var insprängda i atombombssäkra berg och så vidare. Där satt man då. Och man byggde upp då så här stor radarsystem med radar som kunde se liksom långt in mot på den sovjetiska sidan. Mm. Så man blev förvarnad. Ja, man blev förvarnad. Och så att det var ett mycket sofistikerat system som byggdes upp då med nya flygplan. Man hade ju då J29 Tundan hade man ju, så småningom Lansen, och så kom ju Draken och sen Viggen och allt det här. Mm. Och det var ju högkvalificerad teknik som Sverige hade då, dels på marken och dels i luften och dels i luften, ja. Mm. Får jag skjuta in där att vi har talat om flygande tunnan tidigare i tidigare program, ja. Och blev ju väldigt imponerade av hur snabbt man byggde upp den här kompetensen. Ja. Jag tror man fick alltså i luften många hundra flygplan och också en fruktansvärd massa omkomna piloter. Det var, ja, tyvärr så. Det var väl speciellt Lansen hade väl en tråkig rekord, så att säga. När det även de, för tunnan, ja, jag vill minnas att det var, alltså det var helt ofattbart många unga piloter som satte livet till. Men det här var något man gjorde på några få år, och jag måste bara få skjuta in det. Vi har även diskuterat hur man byggde upp kärnkraften på några få år under 70-talet. Ja. Så jag menar, här fanns det en förmåga som då kopplade dels till det amerikanska avtalet för teknik, och du sa 52. Ja. Men det fanns ytterligare ett avtal. Det är 1954 års underrättelseavtal där vi ingick ett avtal alltså med utbyte av underrättelseinformation helt enkelt. Och det var ju, där satt ju Sverige på första parkett, för att vi kunde ju sitta och titta precis på hur ryssarna uppträdde i Östersjön och se deras taktik och vad de sysslade med. Sådär. Så allt här gick vidare till USA? Ja, det är klart att det gjorde det. Får jag skjuta in där också att vi har tidigare visat ett klipp ifrån Dagens Industri som kom upp för några år sedan, där den finska försvarsministern berättade om det här avtalet. Ja. Och då hade man inlett en diskussion mellan Sverige och Finland om att etablera ett försvarssamarbete, där USA helt plötsligt gick in och bröt det här. Sverige bröt då genom att USA sa åt oss att bryta det.
Och då berättade den här finländska försvarsministern att det avtalet var kopplat till att vi la ner vårt kärnvapenprogram. Vi fick det här som tack för. Det är riktigt. För att Sverige hade ju ett eget kärnvapenprogram, vilket man inte egentligen får prata om. Men tanken var ju ganska länge att man skulle utveckla så att säga ett svenskt kärnvapen. Fanns det, men det var före din tid, innan du kom in i försvaret? Ja, fanns det fortfarande? Ja, alltså det fanns ju fram till 60-talet någon gång. Jag skriver nog om det i mina böcker. Men det var ju också ryssarna som via infiltration och KGB och annat så att säga infiltrerade framförallt den socialdemokratiska kvinnorörelsen. Så att det uppkom ju då så att säga en väldigt tryck, en moralisk-politisk tryck att med kärnvapen skulle vi naturligtvis inte ha. Mm. Men enligt de ursprungliga planerna som faktiskt både Tage Erlander och Olof Palme var inne på, så var ju tanken det att framförallt A-32 Lansen skulle kunna vara kärnvapenbärande och gå över och bomba de ryska hamnarna, utskeppningshamnarna. Innan vi går vidare vill vi påminna om att SvebTV är en obunden kanal. Vi är endast beroende av våra tittare för ekonomiskt stöd. Notera att vårt nya swishnummer är 123-535-8692. Men då är vi inne på den period där vi ändå har avtalat med USA om att inte ha kärnvapen. Mm. Så att det fanns en del sådana tankar. Ja, det fanns en del sådana tankar. Det är naturligtvis oerhört kontroversiellt att jag säger detta, men alltså Sverige var ju på väg att bygga upp så att säga en oerhört oerhört stark väpnad neutralitet. Mm. Det är klart, hade nu det gått vidare med kärnvapen från början, så hade ju inte kärnvapnen så stark så att säga moralisk-politisk aversion emot sig som de fick så småningom. Det blev ju så att säga en religiös ideologi. Mm. Och jag håller med om det. Det är naturligtvis alldeles fruktansvärt hemskt, men de har trots allt varit så att säga krigsavhållande. Mm. Men där, du säger att Sovjet infiltrerade eller påverkade kvinnorörelsen till att bli freds och nedrustningsfrågan, och det ser man ju också på något sätt i framförallt i de här KGB-arkiven. Alltså KGB var ju den hemliga underrättelsetjänsten i Ryssland, och det är den som från början heter Tjekan. Den var redan med rötter i tsarens tid, och sen heter de NKVD. Och sen heter de KGB, och sen har olika namn. De hade tillsammans med östtyska Stasi och andra öststatliga underrättelsetjänster alltså en hyggligt uppbyggd apparat för påverkan både så att säga inifrån i ämbetsmannavärlden och i pressen och massmedia i övrigt. Om man lite grann har studerat underrättelselära och lär sig det här rent praktiskt som jag har gjort på försvarsstaben, så ser man ju vilken oerhörd apparat som Sovjetunionen och Östtyskland och andra hade upprättat kring det här med underrättelse och säkerhetstjänsterna. Mm. De här länderna levde ju på den här typen av infiltration och hot och hotbilder och hot och avrättningar, kan man säga, helt enkelt. Avrättningar av personer i Sverige? Avrättningar utav agenter och motståndare, och framförallt giftmord var de specialiserade på. Och det ser vi ju vad som händer nu också med de här GRU-agenterna som springer runt världen och giftmördar eller försöker giftmörda folk. Vi har sett det här i Storbritannien och vi har sett Navalny och allt möjligt på något sätt. Så att de skyller ju inte överhuvudtaget att de håller på med det här. Men kan man vara säker på att, för i de här senare giftmorden så har de ju inte lyckats. Så kan man verkligen vara säker på att det är Ryssland som ligger bakom det? De brukade väl lyckas med sina giftmord? Det här är ju varningsflaggor på något sätt. Mm. Jag menar, de kör inte hela projektet fullt ut, men det är klart att de varnar så att säga, framförallt då de egna avfällningarna som de kallar dem för. Mm. Så att de här avhoppade
KGB-officerarna som ju har gjort väst oerhört stora tjänster genom att avslöja KGB-agenter och Stasi-agenter lever ju oerhört farligt, för det är de framförallt de är ute efter. Men du berättade här innan att du hade fått ut ett register över svenska spioner. Ja, alltså det är ju det här intressanta Mitrokhin-arkivet som finns i det var ju så här att KGB-arkivarie herr Mitrokhin var mycket flitig arkivarie, och i samband med att man skulle flytta och KGB-arkivet ifrån Lugdanka-kontoret, ja, någonstans var det var, så tog han sig före med att börja skriva av alla så att säga, personalnoteringar på alla de agenter som faktiskt var KGB-agenter. Mm. Och de här har ju då ofta så att säga ett kodnamn. De heter exempelvis Bertil och Slim och Valentin och Solstickan och Getingen och allt det här. Men det intressanta är att jag har faktiskt varit där över i de finns i Cambridge, Churchill College, och gått igenom de här KGB-arkiven. De är på ryska alltså. Mm. Men jag, exempelvis här har jag då ett papper som är ganska intressant, för att det innehåller alltså i klartext ganska mycket att högt uppsatta personer alltså i den svenska... Du får hålla det framför, tror jag, om det ska synas. I svenska UD var jag alltså då infiltrerad av KGB. Mm. Du säger att de hade olika kodnamn, och vilka av de här kodnamnen har blivit kända som agenter? Ja, alltså det som jag skriver om i dagbok från UD när det gäller så att säga då kring krigsslutet 45-46, då ju Stalin regerar i Sovjetunionen, så har vi ju alltså en mycket ryssvänlig eller sovjetvänlig utrikesminister som heter Östen Undén. Alla de här gamla, äldre socialdemokraterna stod ju ofta långt ut på vänsterkanten. Och Östen Undén var ju praktiskt taget på gränsen så att säga mot marxismen. Och det är ju också Östen Undén som då har förknippats väldigt mycket med den här så kallade eftergiftspolitiken. Och det är ju framförallt då i samband med att NATO bildas 1949. Då har man kommit underfund med ifrån västmakternas sida att Stalin var inte alls den gode vännen som man hade tänkt sig då under andra världskriget, och man trodde att man kämpade gemensamt. Trodde Socialdemokraterna? Ja, det är alltså många, vad de trodde vet jag inte riktigt, men alla trodde ju att nu kämpar vi tillsammans då för att besegra Hitler. Mm, mm. Men redan Churchill var väl misstänksam på Stalins så att säga slutliga planer, men Stalin han stoppade ju inte sina arméer utan lät dem så att säga rycka fram ända fram då mot Berlin, och man kunde ju då ana att vad Stalin egentligen hade i tankarna, det var ju att omvandla så att säga de ryska ockupationszonerna, den ryska delen så att säga till de sovjetvänliga satellitstater som sedermera kom att se dagens ljus. Ja, då. Det blev väl så. Ja, det blev så helt enkelt. Med kommunistregimer. Ja, hela Östeuropa egentligen. Ja. Men huruvida detta var från början var avsett så, det vet man ju inte riktigt. Men i alla fall så fanns det då i Sverige en falang, då, en vänsterfalang redan då, som inte framförallt inte ville reta eller störa Stalin. Mm. Och det är ju framförallt då när efter andra världskrigets slut så försöker ju då svenska socialdemokraterna, eller Sverige, Danmark och Norge försöker då förhandla fram då ett nordiskt försvarsförbund. Mm.
Det nordiska försvarsförbundet skulle vara då ett gemensamt nordiskt försvar. Ja, Finland kunde ju inte vara med då, för att Stalin hade ju då inneslutit så att säga Finland. Menar, det var ju deras intressesfär. Det var ju på vippen att Finland hade blivit erövrat av Stalin i vinterkriget och fortsättningskriget och allt det här. Och det var ju oerhört svåra fredsvillkor som då Stalin genomdrev då för att överhuvudtaget inte ta Finland. Mm. Han tog ju stora delar av Karelen och andra områden. Men hur som helst, finnarna lyckades ju alltså sätta sig i respekt. Den finska armén lyckades sätta sig i respekt hos Stalin. Så han vågade inte fortsätta helt enkelt. Utan de kunde sätta stopp för honom. Och det är ju en enorm bedrift. Men hur kopplar du det till de här svenskarna? Jo, då är ju frågan den på något sätt. Hur skulle då Sverige ställa sig i de här sammanhangen med att försvara Norden? Mm. Och då var ju tanken den att man skulle ha ett nordiskt neutralitetsförbund. Sverige, Danmark och Norge. Men då har alltså Östlundén har då den uppfattningen att det ska vara ett neutralt försvarsförbund. Mm. Men med hänsyn då till de dåliga erfarenheterna som Norge och Danmark hade från krigsåren, de var väl inte speciellt nöjda med Sverige heller. Mm. Så ville de absolut inte så att säga äventyra sitt framtida försvar genom att gå in i någon form av lösare neutralt försvarsförbund, utan man anslöt sig alltså helt sonika till NATO. Mm. Och där står Sverige då ensamt med en neutral ö så att säga i sammanhanget. Och där ställer jag mig frågan egentligen, vad kom det sig att vi hamnade där? Vi kunde lika gärna egentligen hamnat så att säga i NATO-lägret redan då. Det sägs ofta att det var hänsynen till Finland som gjorde att inte vi vågade gå med, för det skulle utlösa då en sovjetisk aktion mot Finland. Men jag tror alltså mer att det är helt enkelt en KGB-inflytande på höga tjänstemän kring Östlundén. Hittar du honom i det där? Ja, där är det som jag säger i mina böcker tyvärr så liksom att både polchefen Sverker Åström och Sveriges ambassadör i Sovjetunionen Rolf Solman så att säga lyssnade alltså på de här. Och även Östlundén. Ja, Östlundén också vill jag nog påstå. Mm. Lyssnade alltså på de här infiltrationen. Och det är just det här namnet här, Solstickan, som jag har hittat i KGB-arkivet. Va? Mm. Och Solstickan är Rolf Solman. Mm. Getingen är alltså Sverker Åström. Men det här är ju saker som inte får forskas i. Det här är, jag menar, de här du har ju forskat i. Ja, men det är inte jättesvårt att hitta de här. Ja, du menar att andra borde ha hittat det? Ja, alltså, egentligen så borde ju andra ha hittat det här, va? Mm. Men det är hela tiden den här man mörkar allting som har att göra liksom med vår inställning till Sovjetunionen, med KGB-inflytandet, med Stasi-inflytandet och så vidare. Så din bild är att KGB hade ett reellt inflytande. Vi kanske kommer tillbaka till det när vi börjar diskutera situationen runt Palme, men att de hade ett reellt inflytande och det påverkade vår politik. Det påverkade inställningen till NATO. Det tycker jag är så att säga kvintessensen av mina dagböcker, är liksom att infiltrationen. Jag hoppas alla förstår vad infiltration betyder. Det är helt enkelt det att man väller in så att säga i det svenska statssystemet. Det är några på något sätt som tycker att det är viktigare att tjäna kommunismens eller socialismens sak än att tjäna fosterlandets sak, så att säga. Var det så du uppfattade du så, ja, så under din tid på UD? Så uppfattade jag det under min tid på UD. Och inte bara för liksom att jag rent principiellt tyckte det, utan jag såg liksom allt för mycket på försvarssidan av de här sakerna som hände. Att man inte var patriot egentligen, man till och med fanns det de som till och med tyckte att det vore bra om Sovjet tog över Sverige? Det tyvärr var det så, och bland annat så vet jag att ambassadören Solman har ju många gånger
möjligen så att säga skämtsamt, men han har gett uttryck för detta att det hade inte varit så farligt om ryssarna hade så att säga. Nej, för det ockuperat oss. Det var ju en allmän inställning i det här kommunistiska Sverige, ja, att man var väldigt positiv till Ryssland. Man var väldigt positiv till Ryssland och man, jag vill gå tillbaka också till jag vill gå tillbaka ända till. Ja, du hade två andra böcker. Ja, precis. Ska jag, se om jag vill gå tillbaka ända till alltså Brantings dagar. Det har kommit en ganska intressant bok som heter här Nafta-syndikat. Alldeles nyligen här, Fredrik Malm heter han som har skrivit den. Här framgår ju alltså med all önskvärd tydlighet att redan alltså då i samband med den ryska revolutionen 1917, och det är ju samma år som partisprängningen i det svenska så att säga socialdemokratiska arbetarpartiet, så sker det ju alltså en partisprängning 1917. Och då blir det så att säga det vänstersocialistiska blocket sliter då sig loss ifrån den här större partibildningen och bildar så småningom det som ska bli kommunistpartiet och som sedan VPK och som idag är vänstern. Mm. Så VPK och Socialdemokraterna, de ingick i samma parti, ja, fram till 2017, ja, i samband med revolutionen. 1917. Ja. De var i samma parti, så att man kan ju förstå att det finns kanske en viss vänskapsband mellan vänskapsband. Och den här Nafta-syndikat är oerhört intressant, för den visar alltså den oerhörda betydelse som de tidiga socialdemokraterna, som var då Östen Undén och Wigfors och andra personer, Hjalmar Branting och Brantings son Georg Branting, var ju alltså väldigt, väldigt positiva till att hjälpa Lenin att ro hem den här revolutionen. Vi har tidigare här talat, det är egentligen Jurelina som har beskrivit hur man finansierade det här, bland annat från Wall Street, men också att man smugglade ut massvis av guld genom Sverige. Lenin la beslag på guld. Alla offer då för revolutionen hade antagligen ganska mycket guld, och det där roffar man åt sig och la beslag på. Och där skickade hit till Sverige, och sedan så smälte man ner det hela. Mm. Vilka var det som ansvarade för det här i Sverige? Ja, det står i boken här. Det står i boken. Det var många som gjorde sig förmögen. Men det kan man väl tiden. Säga det, att det har ju tidigare nämnts att bankiren Aschberg, ja, var mycket aktiv i detta. Och även Hjalmar Branting tror jag finns om. Hjalmar Brantings familj drog också fördelar av detta. Mm. Så att man ska inte vara förvånad över så att säga denna förkärlek som har spirat här i Sverige mellan den ryska bolsjevismen, och bolsjevikerna var ju alltså den revolutionära delen utav den socialistiska eller kommunistiska rörelsen. Men du sa också att Sverige var ju lilla, vad sa du, Svitjod? Ja, lilla Svitjod. Svitjod, ja. Och Ryssland är stora Svitjod. Ja, och det finns väl egentligen tusenåriga relationer mellan länderna? Ja, herregud, ska vi nu gå tillbaka ännu längre så att säga då till, ja, Rurik och den roriska ätten och allt det där, så är det naturligt. I Ukraina? Ja, alltså du menar Rurikoviska ätten och så vidare. Mm. Jag menar, det sägs ju allmänt att det var vikingar från Roslagen då som drog över till Ryssland och bildade riken, så att säga, olika former av riken, Novgorod och Kiev och allt vad det nu hette. Så jag menar egentligen, det kanske inte är helt långsökt att det kan finnas intressen mellan länderna egentligen. Nej, jag menar, det har ju funnits historiska länkar, vikingatågen då i de ryska floderna på något sätt ner till Miklagård eller Konstantinopel och men det, hur den är, så Sovjet har ju upplevts väldigt aggressivt, och det, i bilden av den där boken så ser man en bensinmack och oljehandel, bensinen, oljehandel och bensin helt enkelt, och det var ju så kommunistpartiet fick ju in pengar på det här viset. Mm. Kommunistpartiet i Sverige fick det indirekt och från Sovjet. Då ska man ju veta det, att alltså de tidiga kommunistpartierna som bildades då efter revolutionen,
1917, de var ju direktledda ifrån Moskva. De leddes direkt ifrån Moskva. Och det här, så att det svenska kommunistpartiet var direktledd från Moskva ända fram till 1943. Och det var via Komintern, som det heter. För 1943 så avskaffas Komintern, och då tillkommer den här IA, alltså internationella avdelningen, centralkommitténs internationella avdelningen. Och det är en väldigt viktig organisation, för att internationella avdelningen, alltså det sovjetiska kommunistpartiets centralkommitténs internationella avdelning, hade egentligen överordnad ställning över KGB och GRU och alla de här underrättelsetjänsterna. Jag ser att vi är faktiskt tvungna att göra ett litet avbrott här, och vi delar upp det här i flera delar, så det här är den första delen av det som handlar om Sovjet och relationerna till Sverige. Vi fortsätter i del två här om Sovjet och relationerna till Sverige, där vi kommer att prata lite grann om Stay Behind, den kärnvapenfria zonen, och den kanske avgörande frågan, är Ryssland fortfarande ett hot? Vilket du delvis har berört, men vi kommer tillbaka till det. Du bidrar enklast genom Swish eller bankgiro. Eller bli gärna månadsgivare genom periodiska överföringar från ditt bankkonto till vårt bankkonto. Det är också möjligt att betala med kreditkort genom att trycka på knappen Donate på vår hemsida. Du hittar alla kontouppgifter längst ner på hemsidan swebtv.se. Skicka mail till info@swebtv om du har något tips som du vill ge. På vår hemsida kan du också anmäla dig för att få mail. Vi använder vår maillista endast för att informera om våra program och annat liknande. Det här är den andra delen av samtalet med Bo Teutenberg, där vi diskuterar om relationen mellan Sovjet och Sverige och även mellan Ryssland och Sverige. Och vi ska prata om Stay Behind, kärnvapenfri zon, och om det här hotet ifrån öst är en realitet idag. Och i den första delen då talade vi mer om Sveriges försvar då, även de här avtalen, de hemliga avtalen med USA som nu börjar träda fram. Och om jag får fråga dig, du nämnde det här att Sverige var infiltrerat, kanske framförallt Socialdemokraterna var infiltrerat av KGB. Vad finns det, och du pekade även ut personer som den ambassadören i Moskva, den svenska ambassadören Solman. Ja. Och Sverker Åström, som har haft en väldigt framträdande roll ännu in på 80-talet, och Palmeutredningen var verksam. Men för du jobbade ju inom UD, hur märktes den här infiltrationen i det vardagliga arbetet? Ja, det där är ju en intressant fråga som man kan ställa sig. Jag satt ju på posten som UDs folkrättssakkunnig och arbetade väldigt självständigt, men hade ju hela tiden relationerna så jag, direkt till utrikesledningen, vilket var framförallt då Pierre Schori. Och dessutom utrikesminister var ju då Bodström, och de satt ju i själva UD. Sedan hade vi då Olof Palme och hans statsrådsberedning, och där hade vi de så kallade Palmes pojkar då, som var en speciell ideologisk socialistisk klubb som tjänstgjorde som Palmes sparringpartner, så att säga då, alltså min uppfattning är egentligen att den här vänsterentouraget eller Palmes pojkar egentligen föste Palme framför sig i riktning, så att säga, mot Sovjet och kommunismen och KGB. Jag är inte alldeles övertygad om att, jag har ju umgås med de här människorna sedan jag började UD vid 24 års ålder. Jag har ju sett dem i operationer då, redan på 70-talet så försöker ju då det här ideologiska, så att säga, vänsterkotterier som det heter på den tiden med Jean-Christophe Öberg och Rolf Ekéus
och Pierre Schori, han svävade ju mellan UD och statsrådsberedningen plus då en del andra, så att säga, kanske mindre potentater. Men hela tiden så ligger de här ideologiskt bakom idéerna då om kommunismen, världsrevolutionen, exempelvis u-hjälpen tillkom ju då, och det är ju väldigt många miljarder då som börjar slussas in i UD-systemet, eftersom det blev UD så småningom som stod då för att finansiera de här olika, så att säga. Sida hamnade under UD. Ja, Sida hamnade under UD, det var ju själva myndigheten. Mm. Men det intressanta är ju att vi har ju då på 60-talet, det här är ju ett utsprång ifrån radikala 60-talet och 68-rörelsen. Väldigt många utav 68-rörelsens barrikadkämpar sitter ju faktiskt på ganska höga poster på UD så småningom. Mm. Och har ju då en marxist-socialistisk idévärld där man då försöker befrämja framförallt då världssocialismens idéer. De trodde på det här. Ja, de trodde ännu på 70-80-talet. Ja, alltså många av de som var här, de var verkligen, så att säga, troende marxister eller socialister. Mm. Är de det än idag? Det skulle du? Jag tro. Så de här personerna som då var betydelsefulla i det här sammanhanget, det kan vara så att de är socialister på riktigt. Vi ser ju fortfarande, så att säga, i pressen nu, ungefär mina 80-åriga kollegor är ute fortfarande på barrikaderna och här anti-NATO och anti-USA och pro-Sovjet och pro-kärnvapenfria zoner och annat. Så att man har inte ideologiskt övergett de här tankarna som man hade redan som unga personer i 68-rörelsen. Nej, men du nämnde kärnvapenfri zon. Varför var det så viktigt för Sovjet? Ja, alltså överhuvudtaget så hade ju Sovjet alltid svårt att ekonomiskt, så att säga, hävda sig, både ekonomiskt och tekniskt hävda sig i förhållande till det rika väst. Och de tekniska uppfinningarna, jag menar, Sverige byggde ju upp då med hjälp av västlig teknik ett fantastiskt flygvapen och Stil-60-system. Men ryssarna hade ju inte de här möjligheterna. De fick ju liksom skicka in då framförallt spioner. Man hade Manhattan-projektet där man spionerade på de amerikanska atomvapenspionerna. Mm. Så att man var ju tvungen liksom att stjäla idéerna från väst hela tiden. Mm. Och då försökte ju väst, så att säga, då, skydda sig själva mot den här infiltrationen. För vi hade ju agenter och spioner som ville komma in och stjäla viktiga hemligheter på framförallt försvarsområdet och framförallt på det här med atomvapen och kärnvapen. Och Sovjetunionen hade, även om det utåt sett syntes vara så, att de hade en enorm potential. Det ser man ju på första maj-demonstrationerna och på fredsdemonstrationerna på Röda torget, att det har en oändlig potential, trodde man ju. Mm. Men bakom detta så står ju alltså en koloss på lerfötter egentligen ekonomiskt sett. Mm. Och, som gjorde konkurs med eller mindre. Så småningom. Mm. Då är frågan den, när Reagan då bestämmer sig för egentligen att rusta dem till döds, de hänger inte med helt enkelt. Mm. Och det är ju då som man kommer på idén, och det är framförallt då inom internationella avdelningen som jag nämnde förut, med deras chef som heter Boris Ponomarjov. Det var en mycket, mycket mäktig person i den kommunistiska hierarkin. Han satt alltså på den här posten som chef för internationella avdelningen redan på min tid när jag var där på 70-talet. Och han avsätts alltså av Gorbatjov bara 3 dagar före Palmemordet. Mm. Och det är alltså Boris Ponomarjov. Och då kommer man på idén, ja, 79-80, att nu måste vi sätta alla klutar till för att
gå in för en nedrustning och kärnvapennedrustning. Vi måste till och med vädja då till de socialdemokratiska partierna, till Socialistinternationalen, det var den här sammanslutningen med socialdemokratiska partier, att hjälpa oss så vi får så att säga då en reell nedrustning. För att uppriktigt sagt säger politbyrån till sig själva då, vi klarar inte av det här, vi har inga pengar. Så den kärnvapenfria zonen, det blir ett sätt att stoppa kapprustningen? Ja, det är ett sätt att stoppa kapprustningen, bara för att den kärnvapenfria zonen då i typ Norden eller Östersjön eller korridorer då i Europa, det innebar ju egentligen ett bevarande utav det ryska kärnvapenmonopolet, men ett utmotande utav NATOs kärnvapen. Mm. Men du sa förut att Norge hade kärnvapen i norra Norge, men det kanske var det inte känt vid den tiden? Men skulle de då skulle man då tvinga bort dem och mena att de sovjetiska alla NATOs kärnvapen skulle egentligen var de nu fanns någonstans. Mm. Jag säger inte det. Mm. Men de fanns någonstans. Mm. Men alla de kärnvapen som råkade finnas någonstans. Mm. Nära Sovjet, de skulle dras tillbaka. Inom det som fanns inom NATO. Så det här var egentligen ensidigt riktat mot NATO. Ja, det kan man säga är ensidigt riktat. Ja, i och för sig så kunde ju naturligtvis ryssarna dra tillbaka sina kärnvapen bakom Ural. Men ingick det i avtalet i så fall? Man kunde tänka sig en sån utveckling. Mm. Men det är bara det att de ryska kärnvapnen var alltså ständigt operationsmöjliga. De var aktiva. Mm. Men grundtanken med en kärnvapenfri zon var egentligen att NATOs kärnvapen dras tillbaka. Ryssarna kan tänka sig att dra tillbaka något, men inte tillräckligt mycket. Så det var egentligen ett bevarande av kärnvapen, det ryska kärnvapenmonopolet. Mm. Och NATO då skulle så att säga tunna ut sitt kärnvapenförsvar. Okay. Så det var inte ensidigt, men ändå till nackdel för NATO. Ja, det var det. Och det var viktigt. Så det här kommer vi tillbaka till, för det här har viss koppling till ditt samarbete med Palme. Ja, det är viktigt det här, för att jag menar, skulle man börja rubba liksom kärnvapenbalansen, då skulle det påverka det svenska försvaret. Mm. Ja, men sen fanns det en annan faktor. Förresten, vi talade tidigare här om att svenska försvaret var så starkt. Du nämnde stridsledningssystemet Stril 60 och de här kraftfulla radarstationer och annat som byggdes upp under den här uppbyggnadsfasen då. Jag hade en kollega på mitten av 80-talet som berättade att våra radarstationer, de var förberedda för att omgående kunna kopplas in till NATOs system. Skulle du säga att det kan stämma? Ja, det stämmer, för att jag tror till och med skriver det någonstans här. Vi kunde koppla in oss på. För det här var ju helt okänt bland folk i allmänhet. Ja, det var det. Så att det här, man spelade ju under täcket egentligen. Ja, alltså, jag måste ju säga det att nu sitter jag och berättar här öppet som det var. Men jag menar, det här var ju den största statshemligheten överhuvudtaget i Sverige. Det här fick ju inte knystas om. Nej. Jag menar, de som kände till de här hemliga kärnvapenavtalen var ju en handfull personer. Plus några stackars personer som skulle då koppla över alla knappar och linjer. Ja, för det måste ju vara förberett. Ja, precis, samtidigt, jag menar, du berättar ju hur Sovjet infiltrerade, de hade sin underrättelsetjänst. De måste väl ha vetat det här? Wennerström berättade ju för dem, inte annat. Ja. Det Wennerströms största otjänst är att han har berättat det här för dem. Så de visste det här, att vi hade en officiell historia och sen hade vi en inofficiell berättelse. Det finns ju två verklighet. Det finns ju två verkliga spioner, det är ju Wennerström och Berglin. De har ju åstadkommit ohygglig skada. Alltså. Mm. Ohygglig. Men då är det egentligen att de har avslöjat vårt dubbelspel då, kanske egentligen. Ja, det var väl så. Men alltså, man måste ju ha klart för sig att det här jag nu sitter och berättar, det är den största rikshemligheten överhuvudtaget i Sverige. Mm. Och den socialdemokraterna var ju alltså livrädda för att det här skulle komma ut överhuvudtaget. Ja, särskilt om det fanns många där som på ett eller annat sätt var associerad med Sovjet och mentalt var inställd åt det hållet. Så att det här... De kanske inte fick veta det här. Nej, alltså egentligen är det så här att vissa personer
som hade någon bock i kanten så att säga. De fick inte veta det här helt enkelt. Nej, för kan det varit så att Sovjet visste det här, men de inom Sverige som var intresserade av Sovjet, de fick inte veta. Alltså, i det här sammanhanget måste man ju nämna då den här spionorganisationen IB, informationsbyrån på försvarsstaben, som ju var en superhemlig organisation, en superhemlig av Socialdemokraterna tillkommen organisation för att egentligen så att säga spana efter kommunister och så att säga femte kolonnare. Men den här organisationen IB utvecklade sig så småningom till en omfattande historia där egentligen det är så att från början är det alltså Birger Elmer, en kompis till Palme, som någon gång på 50-talet orienterar sig då in i försvarsstaben och inom försvarsstabens hank och stör bildar en byrå som så småningom kom att heta IB. Och det var mest då för att hålla kommunisterna borta. Och så här, kommunister och vänstersocialister skulle inte få nå sådana positioner i samhället och i försvaret att man satt inne på allt för hemliga uppgifter. De blev inte säkerhetsklassade då? De blev så småningom säkerhetsklassade. Så att den här säkerhetsklassningen, den har alltså sitt ursprung egentligen i den här IB-konstruktionen. Okay, och sedan, men de fick en lågklass. Ja, och sedan löste man problemet med säkerhetsklassning. Vissa personer då som hade vänstersympatier eller kommunister, ja, de åsattes då en klassificering som gjorde att de inte så att säga skulle få se såna här saker. Så att Socialdemokraterna använde ju egentligen militära systemet, alltså IB-organisationen, för att bevara sin makt egentligen, kan man säga. Det blev en, även om de nu jagade kommunister och så kallade femtekolonnare, så blev det ju ändå en demokratisk obalans eller hållhake. Kunde de spionera på sina motståndare också? Ja, det kunde de göra. Även politiska motståndare? Ja, det var politiska motståndare. Så det här blev någon slags intern spionorganisation? Ja, det var en intern spionorganisation. Sedan är det ju då så att det här avslöjas då utav Jan Guillou och Bratt 1973 i den här IB-affären. Och det blev ju naturligtvis en oändlig skandal. Och Socialdemokraterna höll ju på att ryka där. Alltså. Men det var ju väldigt svårt att förklara för allmänheten vad i futsingen gick det här ut på. Du har skrivit i dina böcker om sjukhusspioner och Sahlgrenska sjukhuset. Ja, och sedan så kommer det här med sjukhusspionaffären då 75 i Sahlgrenska sjukhuset. Och sen har du då, för det är nämligen så här att IB består av så att säga bland annat en som heter IB03. Och det var den politiska socialdemokratiska biten. Men sen hade du något som heter IB-OP. IB-operativa avdelningen, och det kan man säga det var den mer traditionella traditionella säkerhetstjänstavdelningen med svenska agenter och så vidare. Men bredvid IB-operativa som var den ordinarie säkerhetstjänsten ursprungligen led då utav T.D. Palm som var svensk spionchef, men han avsattes vid 64 av Birger Elmer som var Palmes kompis. Tog han över då? Ja, Elmer tar över så att säga hela IB. Som var så liksom, han blev den interna spionchefen? Ja, han var den som satt på som spionchef så att säga. Och det som jag skriver om i mina böcker här, det absolut mest obehagliga är att, och det är jag ju helt öppen med här, det är ju att det är Pierre Schori som får erbjudandet att efterträda Birger Elmer. Gör han det? Nej. Alltså Schori i sin stora tjocka egen memoar efter 2014 tar faktiskt upp det här eftersom han ju inser att folk vet om detta, han måste kommentera det. Och då säger han någonting om att nej, men jag kunde inte ta på mig en sån här solkeroll med hänsyn till att amerikanerna bombade i Vietnam och allt sånt där vad det var. Så att han, men det här var ju intern spionage. Ja, så. Men alltså det, märk väl att det är inte bara intern spionage, utan när man har erövrat
hela kakan i IB, då ingår också så att säga alla spionchefsrelationer till CIA och KGB. Okay, just det här var vårt både alltså vårt kompletta underrättelseorganisation. Ja. Men alltså man måste komma ihåg då att vid sidan om IB så har du också Säpo. Ja, som är säkerhetspolisen. Du har en militär organisation som ursprungligen heter då IB03 och IBO och så vidare. Men sen när skandalen utvecklade sig då 73, då tänker ju naturligtvis militären och överbefälhavaren till och säger, men det här går ju inte, vi kan ju inte ha en intern socialdemokratisk spionorganisation i min försvarsstab, det går ju inte. Så att då omorganiserar man IB till det som så småningom blir då OP2 och OP5 och så småningom då MUS 1994-95. Mm. Och det är där jag kommer in på i OP2 på sin tid så att säga. Mm. Men den socialdemokratiskt styrda delen, det var inte OP2. Nej, det var inte MUS heller. Nej, utan 1974 så tar alltså en riktig militär spionchef över. Mm. Men det som är kvar då som är socialdemokratiskt, var det det som nej, sen blev? Ja, det är det som så småningom, alltså 03:an omvandlas så småningom till något som heter SAPO. Mm. Så SAPO har verkligen funnits finns idag? Ja, eller? Och jag skriver ganska mycket om SAPO för att det är ju ett nickname. SÄPO är ju SÄPO, men SAPO är ju SAPO, alltså SAP. Mm. Så att det är egentligen... Ja, man kan säga att det går egentligen så här. 03:an, krigs-IB och SAPO. Mm. Men finns SAPO idag? Ja, jag skulle tro det. Och chef för SAPO var helt, det skriver också, var helt klart Pierre Schori. Men för det här pratar vi om en organisation då som har underrättelseverksamhet i politiska syften, inrikespolitiska syften. Ja, den hade så, ja. Hade de operationer också där de gjorde saker? Det skulle inte förvåna mig. Nej. För det får man ju säga, det finns ju personer som har pratat om att personer i samband, inte minst med Palmemordet, har råkat ut för olyckshändelser och så. Ja, jag skriver ju om detta i den här femman här, man har ju organisationer på SAPO här, det var Pierre Schori som var chef för den. Ska vi säga? Vad ska jag uttrycka mig? Det var väl den socialdemokratiska så att säga Defense Bureau så att säga. Det var, och då pratar vi försvar av socialdemokratin. Ja, försvar av socialdemokratin. Underförstått sådana här typer som jag på något sätt och som har pratat, avgår och pratar bredvid munnen och sånt där. Vi är ju inte populära, va? Vi har här mer och mer börjat få den här bilden av att Sverige har en mängd socialdemokratiska nätverk. Vi har pratat om Hilde och Ruben som är de juridiska nätverken. Ja. Du har inom fackföreningsrörelsen, du har inom medierna. Du har inom myndighetschefer, du har på myndigheter. Ja. Och att allt det här, det blir tusentals människor om dessutom räknar in alla socialdemokratiska politiker. Ja. Och hela den här basen för det är att de har väljare, men väljarna finns ju inte kvar längre. För de är ju inte, vi har inte så många arbetare. Och de få som finns kvar, de har ju bytt parti. Ja. Och därefter så har man börjat med det här väljarbasutbytet med att importera människor helt enkelt. Ja, det verkar ju vara så. Kan det vara så helt enkelt att vi har tusentals människor i Sverige då som är beroende av att socialdemokratiska partiet fortfarande flyger och deras höga befattningar och löner är kopplade till det. Och det är det som möjliggör det här inflödet av väljare. Det har ju alltid varit så här att socialdemokratiska väljare har väl oftast inte någon så att säga större personlig förmögenhet bakom sig. Mm. Utan enda möjligheten överhuvudtaget då att erbjuda en omfattande socialdemokratisk värld med ombudsmän och så vidare, det är ju att man sitter så att säga på utnämningsmakten, att man sitter på statens finanser, att man kan höja skatterna. Då kan man så att säga
avlöna alla värdefulla medarbetare. Man kan bli så att säga utnämnas till ambassadörer och landshövdingar och generaldirektörer och så vidare. Ja, för det kopplar ju lite till en annan person, nämligen Jan Björklund då, som var ledare för Liberalerna, som ju också har deltagit i den här enorma importen av väljare till Socialdemokraterna. Som ju sen blev ambassadör i Rom. Ja, det är mycket, alltså det ser ju ganska illa ut uppe i sagt, tycker jag. Alltså vi diplomater som ändå kom in på vissa meriter har lagt ner ganska mycket jobb då på skolor och utbildning. Men jag har exempelvis doktorerat och varit professor. Men jag fick avgå. Men vad hade han för utbildning, Jan Björklund? Han är major. Han är major i försvaret. Men och nu kommer vi lite vid sidan om ämnet, för det här förtjänar nästan ett eget program. Jag tror jag frågade dig om det fanns personer inom socialdemokratin som var anstrukna av intresset för Sovjet och alltså inte var satt i Sverige som främsta intresse. Och att det var alltså, andra intressen som styrde. Ja, visst. Och då kom vi in på det här med IB. Ja. Men då hade man en hel organisation för att hålla koll på de här helt enkelt. Ja. Och se till att de inte blev befordrade. Nej, precis. Kan det vara så att de fortfarande då, när man tillsätter generaldirektörer och andra, att man går in och tittar i de här registren, är det här en person som vi vill befordra? Ja, det är jag ganska övertygad om. Jag menar, vi har ju mer och mer fått det här amerikanska spoil system, så att säga, att den gamla ämbetsvärlden med också Axel Oxenstierna och ämbetsmännen så att säga i departementen som opartiska ämbetsmän som tjänar vilken herre som helst. Mm. Det tror jag är en svunnen tid. I och med att man så att säga någon gång på 60-talet redan tog in 68-vänstern och sedan lät dem styra och ställa liksom, men där har vi ju svenska erkännandet av alla kommunistiska revolutionsregimer åstadkom ju under 60-70-talet. Mm. Sverige erkände samtliga kommunistregimer, Kina, Vietnam, Östtyskland, Castro och Latinamerika. Man bygger upp så att säga biståndet med miljarder. Jag har räknat ut det att sedan 1950-talet då biståndet börjar fram till nu, om du gör en så att säga rough calculation, så är det ungefär 3 500 miljarder kronor som har gått ut ur den svenska statskassan. Och då ofta till mottagare som inte är så där demokratiskt alldeles så att säga presentabla. Under hur många år så att det här var? Ja, det är under 70 år i stort sett. Då. Ja. Det är ju en fantastisk... För att man, exempelvis de här afrikanska krigen i södra Afrika, befrielsekrigen då efter de portugisiska kolonierna. Det som jag skriver här, de vanns ju med svenskt, nu är det lite hårdare det hela, men svenskt bistånd och kubanska vapen. Mm. Och vi har även Sydafrika som jag tror vi kommer tillbaka till lite. Ja, du har Sydafrika, du har Castro, du har Mellanamerika, Latinamerika, du har överallt ser du Pierre Schori, kabinettssekreterare och sin biståndsminister. Trodde de att de gjorde världen bättre med de här åtgärderna? Ja, de trodde de gjorde världen bättre. För att enligt deras uppfattning, så när den socialistiska segern är nådd, ja, då råder fred och jämställdhet och jämlikhet. Mm. Men du nämnde det här med ämbetsmannaansvaret och det vi kallar om tjänstemannansvaret. Och där brukar man ju skylla på Palme att man förändrade reglerna kring. Håller du med om det? Ja, det på klart. Vilket sätt fick det betydelse? Ja, med tillsättningen av politrucker, som jag kallar dem för, och politiskt sakkunniga, som ofta kommer från pressen tyvärr, så motas ju så att säga ämbetsmannasidan ut. Jag märkte ju detta när framförallt då när Palme och Schori och Bodström tillträder 82, och även sedan vid valet 85, att man började ju alltså rensa ut de ordinarie ämbetsmännen och de hade ju ofta hög utbildning, doktorer och professorer och annat på något sätt, säkerhetspolitiska experter som satt på UD och hjälpte UD att analysera. Mm. Men nästan alla dessa började bytas ut under 80-talet mot politrucker och politiskt sakkunniga.
Ja, som var aktivister kanske. Och jag lyckades ju hålla mig kvar på posten som folkrättssakkunnig, för det var en självständig post. Och jag la ju mig i nästan allting. Mm. Och till slut så blev jag för obekväm. Mm. Och då motade man ju ut mig också till slut. Alltså. Ja, för du berättade att du sa upp det inte så långt efter Palmes död. Nej, precis. Och jag ska säga det också, du berättade innan här att vart Palme stod i de här frågorna, han stod kanske egentligen ganska nära USA i de här frågorna, och han var inte så anstruken, åtminstone inte i början, av de här socialistiska. Nej, alltså det konstiga är Palmes dualistiska person. Mm. Jag kallar ju honom då ett Janusansikte. Jag lärde ju känna honom ganska bra. Jag träffade honom i New York i USA då, när han kom dit till han skulle få den här doktorsutnämningen i Kenyon College. Och jag var med på hans besök i Moskva 76 var det väl, och sedan hade jag honom att göra med det här med medlaruppdraget med Iran-Irak, där jag biträdde honom framförallt med Shatt al-Arab-frågan, den här gränsfloden där. Och även då i det här med Hårsfjärden, notskrivan, protestnoten som vi skrev efter Hårsfjärden. Vi hade den vita zonen. Där det är ju han som skickar mig till Moskva. Mm, så, men ni kom väl överens? Vi kom ganska bra överens. För att han visste ju om att jag satt på posten som UD:s folkrättssakkunnig, och jag var ingen sovjetvän på något sätt. Nej. Jag var ganska... Men var han det? Nej så här, men vi får komma tillbaka till egentligen, det. Egentligen inte. Alltså, utan man tror ju det, att man tror ju när man ser honom uppträda i de här sammanhangen pro-Sovjet och pro-KGB och pro-kärnvapenfri zon, men det var ju inte så egentligen, utan han, jag menar, ännu ända fram till hans död så spelar ju de här NATO-avtalen en väldigt viktig roll. Va? Mm, som han var väl medveten om. Väl medveten om. Det finns ju till och med, jag citerar i min bok någonstans då, ett hemligt avtal så sent som 63. Mm. Och jag menar, det tillämpades fullt ut till och med hans död. Va? Vad handlade det om? Ja, det var inte NATO-integrationen. Att vi ska integreras? Ja, vi var. Att vi var förberedda för uppkoppling. Det som vi nämnde, ja, det, i händelse av krig, ja, det så var kopplade vi samman våra system. Det var mer system. Än så alltså. Mer än så. Så att det sista jag säger egentligen här är ju att han kommer från Försvarsstabens underrättelsetjänst. Han var förste byråsekreterare i Försvarsstabens underrättelseavdelning 1953. Hans bakgrund är ju liksom kavallerikadett och halvadlig och så vidare. Han har ju inte de vanliga, så att säga. Han var ju inte från arbetarleden. Nej, han var inte det. Och jag tror ju ibland, uppriktigt sagt, oavsett att här kommer folk att säga emot mig, att jag tror att han inte riktigt visste hur en sann socialistledare ska uppträda när han när de sanna socialisterna pushar på honom hela tiden. Jag tror att han hade inte förmågan att säga stopp, alltså. Nej. Så han hamnade i kläm. Vi måste komma tillbaka till den frågan sen när vi i nästa del här, där vi talar om Palmemordet, och där vi kanske får större anledning och penetrera det. Men jag skulle vilja, innan vi lämnar de här sakerna, höra, det fanns ett begrepp som hette stay behind, och det har förklarats tidigare, tror jag, att det var egentligen USA som låg bakom det, den organisationen. Ja, stay behind var ett utflöde av andra världskriget, att man då så att säga skulle utforma så att säga en motståndsrörelse. Och den kommer så småningom gå under det här allmänna beteckningen stay behind, som betyder då att de som stannar kvar. Men mer precis kan man inte så att säga definiera den här, men det är alltså en NATO-organisation som leddes då centralt utav mycket hemliga NATO-organ som också har olika beteckningar då, som jag nämner i min bok här, ACC och annat möjligt här.
Och som verkade i olika länder i Europa. Ja, de verkade, men de verkade under samordning då. För det är ju närmast tänkt då att i ett ockupationsläge där Sovjetunionen faktiskt har lyckats med att ta över vissa länder. Eller, ja. Så för vissa, man sa ju det för att alla information om att motstånd ska uppge sig falska. Ja. Och i det här scenariot, om vi skulle bli invaderade av Sovjet, för det var det som var hotet, då skulle det ändå finnas en försvarslinje någonstans som kunde aktiveras. Det var ju Alvar Lindencrona, alltså då försäkringsdirektören Alvar Lindencrona som var den som då tog över Stay Behind-organisationen redan, så att säga, tror jag, vid krigsslutet någon gång, och de opererade just ifrån Skandiahuset. Ja, men var inte, jag tyckte du nämnde Palme också, Palmes... Ja, det lustiga är ju liksom att Palmes farfar och far var ju alltså direktörer i försäkringsbolaget Thule. Mm. Och sedan så går ju Thule upp i Skandia så småningom. Så det är ju intressant att sonen respektive sonsonen mördas utanför Skandiahuset. Eftersom hans... Även son? Nej, alltså farfadern och sonen. Att han mördas utanför Skandia. Det är ju intressant på något sätt att mordet sker just där, eftersom Skandiahuset var, så att säga, var Stay Behinds bastion under många år. Va? Mm. Så det hade den här kopplingen till NATO egentligen? Ja, det var en NATO-styrd organisation som, och det var ju också så här att detta var ju den organisationen som var den erkända motståndsrörelsen väldigt länge, tills Birger Elmer då, som ju bredde ut sig mer och mer som chef för IB, kommer på det att det här var en allt för högerbetonad, högerinriktad motståndsrörelse. Varpå han kommer på idén att vi måste liksom bilda då en socialdemokratisk motståndsrörelse som mer ideologiskt svarar då, så att säga, mot våra värden. Och det är då efter det att Birger Elmer har tvingats avgå efter IB-skandalen, det är ju då som han då börjar laborera med det här krigs-IB. Mm. Och det är en organisation då som framförallt blir verksam nere i Göteborg. Göteborg var ett väldigt vänsterbetonat fäste under de här åren, men man kan säga att IB03 övergår alltså i krigs-IB. Och den här organisationen som då är aktiv där nere då med sjukhusspionaffären och annat, det där tror jag var ett sätt liksom för att kunna bevara Birger Elmers lön, så att säga, i underrättelsevärlden. Men då krigs-IB hade då den dubbla rollen av att dels vara ett slags internt spionorgan som skyddade Socialdemokraternas intressen, men hade de också rollen att så att säga plagiera Stay Behind? I princip så hade de det. Det var ju väldigt många socialdemokratiska chefredaktörer som faktiskt klarade sig från vanlig militärtjänstgöring, och även andra framstående socialdemokrater klarade sig från värnpliktsinkallelse genom att man då helt enkelt sattes upp på krigs-IBs listor. Mm. Så det var ett antal då kända ombudsmän i Göteborg som så att säga fick göra... Men blev det en motsättning mellan Stay Behind och krigs-IB? Ska man se det så? Nej, det vill jag inte säga att det var i stort sett, utan Birger Elmer tyckte liksom att det behövs, så att säga, en motvikt emot Stay Behind. Så han accepterade Stay Behind? Ja, det kan man säga. Jag upplevde inte att det fanns några motsättningar mellan de två egentligen. Mm. Kan Palme ha varit engagerad i något av de här? Ja, Palme var tidigt engagerad i Lindencronas Stay Behind. Stay Behind. Ja. Var han det fram till sin död? Det tror jag inte han var, nej. Utan jag tror att Palme ville ju väldigt gärna i den kampen som alltså pågick under väldigt lång tid mellan Säpo och Stay Behind, alltså mellan de här underrättelseorganisationerna. Säpo, polisens, var ju den författningsenliga
motståndsrörelsen, de lydde under författningar och lagar. Men däremot IB var ju helt laglöst land, så att säga. De kunde göra som de ville. De styrdes av Socialdemokraterna. Ja, de styrdes från Sveavägen 68. Mm. Palme ville väldigt, väldigt, väldigt gärna lägga över många funktioner från Säpo till IB. Mm. För han tyckte att han kände sig bättre hemma med personer, ja, Pierre Schori och andra som ledde IB. Mm. Och därför ville han ju också lägga över, det fanns ju inget som var så hot, så att säga, i underrättelsevärlden som de kontakter som Säpo hade med CIA och KGB. Mm. Det var ju det roligaste man visste, liksom, att få åka till Langley och prata med CIA. Palme ville väldigt gärna lägga beslag på de funktionerna, mm, så att de skulle föras över till IB. Han tyckte inte om att Carl Persson och Olof Ronstedt och de här andra hade de här specialkanalerna till CIA och KGB. Hade han själv kanaler till CIA? Det tror jag han hade, ja. Mm. Det tror han hade. Innan vi går vidare vill vi påminna om att SvebTV är en obunden kanal. Vi är endast beroende av våra tittare för ekonomiskt stöd. Notera att vårt nya Swish-nummer är 123-535-8692. Vi har pratat en hel del om Sovjet och de här organisationerna här i Sverige då, som på ett eller annat sätt berörs av det. Du nämnde att Sverige, jag tror du sa att Sverige är den svaga punkten. Och för vi är the soft belly i den här sammanhanget. Ja. Och i den meningen att om Sovjet vill förverkliga sin gamla dröm om att ha gräns ut mot Atlanten, ja, så är det genom att erövra delar av Sverige. Ja. Vad skulle du säga, är det ett hot som vi borde förbereda oss för? Ja, det tycker jag ju. I mina böcker här så varnar jag ju ständigt då för en oberäknelig, odemokratisk rysk ledare som styrs av KGB-ismen fortfarande. Dessutom försvagad nu av det här med Navalny, oppositionen och annat. En lite skadeskjuten rysk ledare som inte riktigt vet vilket ben han ska stå på. Mm. Och det som jag sa tidigare, att Svarta havet, Dardanellen och Bosporen, där är det stängt, liksom. Det går inte. Men du bedömer att Putin är en sån risk? Eller det ser du? Jag har alltid varnat för ryska härskare. Mm. Jag vet att det finns alltså en generallinje här, bland annat driven då av Pierre Schori och Rolf Ekéus och en del andra, även Hans Blix som är min företrädare, att vi ska inte vara så misstänksamma emot Putin och Sovjetunionen, utan kan till och med kanske tänka oss att förlåta honom då för den här annekteringen av Krim. Men jag som strikt folkrättsprofessor och väldigt dogmatisk sån, jag är inte beredd liksom att köpa såna här saker, att man då utan konsekvenser kan överträda, så att säga, den mest fundamentala delen av folkrätten och FN-stadgan. Ja, men det är förbjudet att angripa andra stater. Fast samtidigt just när det gäller Krim så brukar man ju hävda att det etableras under sovjettiden, och då ingick ju både Ukraina och Ryssland i samma union, och att det var mer eller mindre en present eller ett lån. Ja, det finns massvis med sådana här. Och det är att det är mest ryssar som bor, ja, där också, som dessutom vill, ja, tillhöra Ryssland. Ja. Men det där är ju ett känt trick också. Redan Stalin tillämpade det tricket att han planterade in ryssar överallt där han så småningom ville komma åt suveräniteten. Det gäller ju både Estland, Lettland, Litauen. Man deporterade ju, så att säga, den ursprungsbefolkningen och importerade, så att säga, sätter ryssar där. Lettland exempelvis idag har ju stora, stora problem, alltså med de ryska befolkningsgrupperna. Men de är ju implanterade av Sovjet en gång i tiden. Är det så på Krim också? Ja. Det är så på Krim också. Så när Krim överläts till Ukraina, då var det en ukrainsk befolkning där i princip?
Ja, exakt hur befolkningen ser ut vet jag inte, men det där är ett känt sovjetiskt trick att man placerar alltså in. Det finns massvis med förklaringar alltid till varför ett land äger och ska kunna få ockupera andra länder, annektera. Mm. Det fanns skäl liksom för att man skulle kunna annektera Krim, och det finns skäl för att kunna annektera de baltiska staterna. Men jag menar, alla de här förklaringsgrunderna på något sätt tycker jag gäller inte. Det är det aktuella dagsläget som är, man kan komma in med tusentals förklaringar, men det är det aktuella dagsläget. Vad gällde vid tidpunkten för annekteringen? Var det så att säga ukrainskt eller vad var det nu? Mm. Och då, samtidigt så Sovjet eller Ryssland, om man säger så, de har ju inte lyckats med annekteringen av baltländerna, utan har ju tvingats släppa det ändå. Ja, de lyckades ju under mellankrigstiden så lyckades de minsann få sitta men, där. Men är det rimligt att de skulle kunna lyckas annektera en del av Sverige? Alltså, är man i en trängd militär situation och anser sig så att säga kunna bli instängd i Östersjörummet, då tror jag allt är möjligt. Mm. Ja, men om man vänder på det då, jag tror jag förstår att du är positiv till NATO, att anslutning till NATO skulle kunna vara ett sätt att öka vår trygghet. Men är NATO... Har NATO en riktig styrka idag? Jag tänker på länder som Turkiet och USA som kommer allt längre bort. Är det en... Ja, alltså den frågan kan man ställa sig verkligen, för att det har ju hänt mycket med NATO, speciellt under president Trumps år i Vita huset, och att man kan tänka sig att man drar tillbaka. Man har det här med Turkiet, men å andra sidan så har det visat sig att NATO som tillkom 1949 är en stark organisation, och den har fungerat bra ända från 1949 fram till nu. Tror du att om Sovjet angrep någon av baltstaterna att NATO skulle gripa in? Det är ju en så kallad paragraf 5, så det är ju helt klart att de kommer att göra. Mm. De som är anslutna till NATO och åtnjuter så att säga paragraf 5 privilegierna, där är NATO skyldigt att ingripa. Och de gör det också. De kommer att göra det. Alltså, min synpunkt på detta är ju att vad har vi annars? Som det nu är så ligger Sverige så att säga medvetet, så ligger vi på något sätt med, vi är the soft belly. Vi ligger så här. Vi har börjat lite på sistone upprusta igen. Från då en fruktansvärt låg nivå. Vi var ju nere nästan i noll då. Ja, det går ju väldigt sakta. Det går väldigt sakta, och här slåss vi då om det var 6 miljarder kronor. Mm. När andra saker ligger uppåt, det svenska biståndet till exempel ligger då uppåt 50 miljarder per år. Mm. Och så vidare. Men det är inga rimliga proportioner. Och här har vi då ett bråk, framförallt från socialdemokratiska sidan, med 6 miljarder kronor. Men jag vet ju genom den djungeltelegraf som fortfarande går i UD att det här finns alltså ett ideologiskt motstånd att liera sig med NATO och överhuvudtaget tala i försvarstermer. Mm. Vi ska inte tala i sådana termer. Vi ska prata liksom om nedrustning och kärnvapenfria zoner och fred och sånt där. Ja, man anser det, alltså. Det är precis det här gamla tricket som man hade från början då på 60-talet. Man har inte avvikit ett smack ifrån detta. Nej. Så du menar att det finns bara ett sätt att hantera det här, och det är helt enkelt att vi är hårdare i den förhandlingen? Ja, vad är alternativet? Vi kan naturligtvis då återuppbygga då ett urstarkt svenskt väpnad neutralitet. Ja, eller ett samarbete med Finland. Det finns ju någon... Ja, visst, vi kan samarbeta med Finland, men jag tror inte ett ögonblick att det räcker. Mm. Visserligen har finnarna nästan besegrat Stalin en gång, men de kan inte liksom slåss för vår räkning också, va? Nej.
Ja, vad intressant. Men då är din lösning på det här det att vi blir en del av NATO helt enkelt. Men alltså, ser du inga problem med det, att vi därmed öppnar upp för att vi också blir angripna? Ja, alltså nu har vi ju skjutit på det här beslutet. Hade Östen Undén tagit det här beslutet redan 1949 när NATO bildades och joinat NATO, som också hans socialdemokratiska bröder gjorde i Norge och Danmark, så hade ju saken varit löst. Mm. Men här har man då öppnat möjligheterna i 70 år för Sovjetunionen att påverka det svenska och hota Sverige hela tiden. Bara för att vi aldrig kan komma till skott någon gång. Men vi har ju det här värdlandsavtalet som ju innebär att vi kan ha kärnvapen på, ja, visst, på svensk det, mark. Ja. Utsätter vi oss inte för en risk för angrepp från Ryssland? Det är klart att det är ju så här att i den ryska generalstaben, så att säga, redan för decennier sedan så räknade Sverige som ett NATO-land. Mm. Vi har alltid räknat som ett NATO-land. Mm. Så att oavsett på något sätt att vi försöker vara fina i kanten och spela med dem hela tiden, så ger de oss inte kredit för någonting. Utan hade det skett exempelvis i samband med ubåtshändelserna på 70- och 80-talet, då hade de angripit oss med kärnvapen. De här ubåtarna som kom in... Vänta, om vi hade satt hårt mot hårt med ubåten i Karlskrona? Ja, alltså, och om det hade uppkommit ett läge där Sverige blev inblandad i internationella förvecklingar, då hade ryssarna angripit oss med kärnvapen. Mm. För det var också någonting som har sagts tidigare här, att Sovjet har haft en strategi att kärnvapenkriget ska föras på utanför deras gränser naturligtvis, ja, och gärna i Sverige. Anledningen att ubåtarna, så att säga, var inne och nosade överhuvudtaget, framförallt i 137, det var ju att prova ut alltså kärnvapenminer och kärnvapen och atomminer på något sätt då, som kunde läggas ut i förväg in i våra basområden, framförallt i Karlskrona. Som var en örlogsbas, ja, var viktig. Och det var ju också därför, först kom man då till Karlskrona 1981 med just det att man, jag skriver om detta här, man tänkte alltså prova ut nya kärnvapen som kunde då, så att säga, nå in i bassängen. Mm. I den Karlskrona-bassängen. Och sedan 82 är man ju uppe i Horsfjärden och gör precis samma sak där med Berga och med Muskö. Är det nära Muskö-basen? Ja, det är klart. Så att deras plan var att kunna spränga kärnvapen, ja, alltså, i vattnet utanför? Ja, men tanken var att lägga in, så att säga, dels ledfyrar och dels detonatorer, så att säga, ända in då i bassängerna. Och, har man kunnat belägga de här sakerna? Ja, det har man kunnat belägga. Mm. Ja, så då är det ett förslag, eller det som du ser som enda alternativ, det är att vi går med i NATO. Även om det kanske är lite sargat, så är det bättre än alternativet. Ja, det finns ju inget alternativ. Nej. Det fanns ju i och för sig ett alternativ, nämligen inom EUs ramar. Mm. Och då ska man ju ha klart för det att alla som då hävdar att Sverige är alliansfritt och så vidare, då glömmer man bort att Sverige 1995 gick med i EU, som också då i grundfördraget, i Lissabonfördraget, har alltså omfattande skrivningar vad gäller den gemensamma försvars- och säkerhetspolitiken. Västeuropeiska unionen. Just det. Och där nämns ju också då till och med i grundfördraget att det är naturligt då för EU-länderna att gå med i NATO och att, så att säga, integreras i NATO då som det västliga försvaret. Mm. Ja, det är väldigt märkligt att det här inte diskuteras, för det är ju lika kraftigt som också det här med EMU-anslutning som vi också har bundit oss till. Så att, i Lissabonfördraget, som så småningom blev grundfördraget på något sätt och som gäller fortfarande, så finns det ju väldigt omfattande artiklar som handlar om den gemensamma utrikes- och försvarspolitiken. Mm. Och det är någonting som alla har glömt bort. Alltså. Men där är inte Turkiet med då, så det är... Nej. Ännu. Nej, ännu. Men det här är ju... Men ingen har ju... Man skulle kunna tänka sig att socialdemokratin då, som är anti-NATO formellt sett och anti-USA, att de då skulle nappa på det här inom EU, att man kunde vara med och bilda någon form av
säkerhetspolitisk klubb inom EU. Men det är de totalt ointresserade av. Men du nämnde ju tidigare att det fanns planer då på ett nordiskt samarbete. Ja, och det är klart ett samarbete med Finland som ändå inte är NATO-anslutet. Det vore ju bättre än ingenting. Jo, men det är bara det att det skulle alltså i så fall vara en försvarspakt. Va? Jag menar, det, som det nu är att man övar tillsammans och låter så att säga... Den reella otäcka framtiden är ju att vi blir angripna. Mm. Och då är ju frågan den, vem är det som kommer till vår hjälp? Med vilken knapp trycker vi på? Mm. Ja, du kan inte trycka på NATO-knappen, för det finns ingen NATO-knapp att trycka på. Men värdlandsavtal, vad ger det oss då? Ger det oss någonting? Nej, men det är inte paragraf 5. Nej, så det är ju till intet förpliktigande. Men ändå... Vi hoppas ju då att NATO är snälla och ingriper. Men varför skulle de göra det? Vi noterar med tacksamhet varje vänligt uttalande från Stoltenberg och andra NATO-medlemmars utrikesministrar. Jo, vi skulle säkert komma till Sveriges undsättning. Men jag menar, jag har varit med så länge så att jag tror inte på det där. Vi skulle säkert att, utan som folkrättssakkunnig UD vill ha ett avtal, en paragraf. Varsågod, titta här, paragraf 5. Men var det inte så också att, var det... var det Bildt som lovade att vi skulle hjälpa Baltikum? Ja, visst. Det var 2009 att vi har ju då förbundit oss att hjälpa Baltikum vid sovjetiskt angrepp. Så det är också så här ensidigt avtal. Men det är inte ett avtal kanske, utan det var... Nej, men det är ju någon form av löfte. Eller, som inte är tillbakataget. Nej, som inte är tillbakataget. Så jag bara frågar mig, med det non-existenta försvar vi har, hur skulle det gå till liksom, när vi inte ens kan försvara oss själva? Mm. Alltså vi har overestimated, vi har överintecknat vår militära förmåga. Men då blir ju naturligtvis den här frågan, vi har haft ett starkt försvar, vi har haft möjligheten att försvara oss mot öst. Men nu är vi i en situation där vi egentligen inte har någonting. Försvaret är i princip ödelagt. Ja, ja. Och vi har egentligen ingen gemensam linje, någonting av de här frågorna. Nej. Du sa innan här att du tror att det här egentligen är instigerat ifrån öst. Ja, jag tror att det här ligger i en långsiktig planering på något sätt. Att jag har ställt frågan också lite grann på Twitter och på Facebook. Varför händer allting just i Sverige med det här med coronan och okontrollerad invandring och så att säga destabiliseringseffekter. Varför händer allting här samtidigt då som Sverige inte är anslutet till NATO? Det händer inte i grannländerna. De har inte haft någon okontrollerad invandring. De har klarat coronan ganska bra. De har kontroll över saker och ting. Det är inga våldsutbrott i städerna. Nästan alla jämförbara länder har klarat detta på ett förvånansvärt bra sätt. Danmark, Norge, Finland, men inte Sverige. Och jag är misstänksam som jag är och skolad i försvaret, så ser ju jag en massa hemskheter bakom det här. Att det är någon form av destabiliseringsfunktion direkt riktad mot Sverige. Man tar in nya befolkningsgrupper som har andra seder. Det pangas och bombas i våra städer. Osäkerheten sprider sig. Mm. Vi har inte minst HBTQ och kvinnor och inriktningen på försvaret. Vi har ju alla såna här som jag kallade för, alltså samhällssönderbrytande faktorer. Jag menar, det är ju känt så att säga i underrättelsevärlden att framförallt då från KGB:s och NKVD:s barndom så angriper man ju så att säga kronan, kyrkan och undervisningen. Är det en metodik som de har? Ja, det och det får man ju säga att alla de instanserna är ju väldigt förändrade. I de här akademierna som då Stasi-akademin i Potsdam och en del andra så att säga. Också, man hade, DDR hade ju en vetenskaplig nivå på det här.
fanns ju till och med folk som satt och skrev doktorsavhandlingar om det här. De kanske är lika duktiga på de här sakerna som Sverige har varit på i sina industrier. Och... Ja, det är de här framtidsstudierna liksom är så att säga på doktorsnivå då vid Stasiakademin och även så att säga inom KGB-akademierna. Man skojar med och underskattar det på något sätt här, men alltså det är inte att leka med, för att allting är uppgjort på något sätt. Man spelar in liksom då allting som är samhällssönderbrytande, som är en stat är alltid uppbyggd kring vissa normer och värden och kungen och fosterlandet och kyrkan och skolan, framförallt att man har kunnig befolkning som kan saker och ting. Jag menar, jag ska inte låta allt för negativ, ja det gör vi förstås, men du ser ju effekter på det. Jag alltså. Tror att många förstår vad du menar, ja. För alla de här instanserna har ju slutat fungera i den meningen. Och jag menar, i de här KGB-arkiven i Mitrokhin-arkivet, har till och med här i någon av böckerna här tagit in ytterligare sådana här, i den här exempelvis så ser vi KGB-utdrag på ryska, där man ser liksom hur KGB-cheferna i varje huvudstad, som kallas för KGB-residenten, de har alltså en direkt kontroll över de här så kallade fredsgrupperna. Mm. Freds- och kärnvapengrupperna. Man kan bara trycka på en knapp så har du en hord med människor som springer ut på gatorna och stojar och bråkar. Så det där har varit instigerat. Och då så säger du att det här har varit en medveten strategi att bryta ner de sammanhållande funktionerna. Jag säger inte att det är så, men det kan vara så. Misstänksam som jag är, och med den skolning jag har, så misstänker jag starkt att varför just bara Sverige? Ja, och då uppstår ju naturligtvis frågan, finns det ett nästa steg i det här där de faktiskt utnyttjar det emot oss? Och jag skulle bara, vi är tvungna att bryta här, men vi har ju haft våra avtal med USA. Finns något av dem som gäller fortfarande? Ja, det vet ju inte jag, för jag avgick ju då redan 1988. Jag har ju ingen kontroll över det. Det kan vara så att det finns ett beskydd att vänta, men man kan ju konstatera att... Om presidenten är hygglig mot oss i Washington så kanske det blir så, men vi har ingen paragraf. Vi har inte det. Nej, inte så de här avtalen du nämnde senast från 63, de har gått ur tiden sannolikt. Ja. Och det styrks väl i så fall av att det pågår väl diskussioner idag mellan Sverige och Finland om samarbete, och det var ju det som USA stoppade förra gången det skedde. Ja. Vi ska säga så här också, de här böckerna som Bo Teutenberg har skrivit, dagböckerna del 1-5, då finns del 5 fortfarande att köpa, och de kan man beställa ifrån Bo själv, och det gör man då på den här adressen, och den adressen finns också i vår beskrivningstext om det är lättare att plocka den där. Jag ska också säga att vi har i vår butik böcker av Arne Weins där han faktiskt beskriver ganska väl ett scenario i linje med det som Bo Teutenberg beskriver här, där faktiskt Ryssland går in och tar en del av Sverige efter att Sverige har blivit destabiliserat och invaderat ifrån Muslimska brödraskapet. Jag tror att vi får stanna här i den här delen som handlar om Sveriges relation till Sovjet. Tack Bo Teutenberg för att du ville dela den här väldigt spännande informationen. Tackar, tackar. Du bidrar enklast genom Swish eller bankgiro. Eller bli gärna månadsgivare genom periodiska överföringar från ditt bankkonto till vårt bankkonto. Det är också möjligt att betala med kreditkort genom att trycka på knappen Donate på vår hemsida. Du hittar alla kontouppgifter längst ner på hemsidan swebtv.se. Skicka mail till info@swebtv om du har något tips som du vill ge. På vår hemsida kan du också anmäla dig för att få mail. Vi använder vår maillista endast för att informera om våra program och annat liknande.